Hej, hi, hello! Idag har vi en samarbetsvideo på gång med Loddo.se. Man kan upptäcka nya favoriter som det står här på kartongen. Man får en låda lite nu och då med en massa saker som företag har sagt, ah, kolla, vi har nya produkter. Sen är de här i, så man får man testa dem, så om det finns någonting man gillar där ute på marknaden nu liksom. Mm. Tycker jag är smart, men då beror det på vad är det för sorts saker. För det kan vara precis vad som helst. Det här var ju fett sött. Titta, det är som värsta Christermärks-grejen. Upptäck nya favoriter! Hashtaggar helt trusset! Det här var ju lite coolt. Wow! Låt mig gissa, då står det i fonden, Malte. Första grejen. Oh, sun mask. Nej, vad så serum mask. Vad coolt. After Sun vinner i Swedish Beauty Awards. Den är perfekt efter en dag i solen. Ansiktsmasken innehåller ett aktivt serum som mättar huden med lugnande, fuktgivande och skyddande effekter. Från bland annat aloe vera, trollhassel, allantoin och rosenvatten. Placera den bara över ansiktet, luta dig tillbaka och njut. Funkar inte. Du ska ha den på ansiktet. Nej, det står över ansiktet. Ja. Vad är det? John Frieda. Shampoo balsam. Ja, det är det. Ge ditt hår naturlig volym samtidigt som det gör håret nu. Så det ljusar gradvis upp blont hår och är milt nog att använda varje dag. Och då är det här är bara jag som kan använda det här alltså. Ja, sheer blond. Go blonder. Trocadero Zero! Den har vi redan haft hemma faktiskt. Den är jättegod! Va? De har 65 år. Vadå 65 år? Gamla föräldrar, de här burkarna. Alltså Trocadero har funnits i 65 år innan de kom med en Trocadero Zero. Man bara... Ja, det var på tiden. Åh nej, en sån Nutrilett. Såna här gillar inte jag. Vad man med dem till? Nej, det där är inte en sån här träningsgrej. Nej. Det där är Nutrilett, en måltidsersättning. Sådär som du var beroende av när du var liten. Du bara, kan jag få en sån? Jag bara, aldrig. Nej, det är inte för barn. Mm. Alltså, det är en hel måltid. Det där är med en ny smak tydligen. Eller typ man inte gillar att äta. Blueberry, acai, almond. Ja, exakt. Eller gillar att äta om du ska banta. Alltså, du ska gå ner i vikt. Du får näringsämnen ändå. Du hoppar över en måltid typ. Tror jag. Rätta mig om jag har fel nu. Det är 148 kalorier i den med högt protein och fiberinnehåll. Ett perfekt alternativ när du inte hunnit laga ett hälsosamt morgonmat. Okej, så nu för tiden är det för oss som är stressade också. Och den här var ju en sån här grej. Den där har vi redan haft. När var det vi hade den? I smakboxen va? Ja. Den var ingen god tycker den jag. Den var god. Varsågod. Mm. Det är frukostpuffar som mellanmål med andra ord. Ja, men den var som en god. Ja, exakt. Men det tänkte jag riktigt gilla den. Mentos, det där är godis däremot. Är det en ny smak? Ja, sommarens suraste nyheter här. Mentosrullen har länge varit en stor succé hos både stora och små. Japp. Mm, med ny smak. Vad var det då för smak? Sour fruits. Sura frukter. Finns att köpa på ICA och Coop. Ja, vi har ju ICA och Coop här. Ja, smak. Vad är det? En plasthätta av något slag. Jaha, easy cover, en överdragshätta, plastfilm med ett gummiband som träs över kärl istället för plastfolie som trastar sig och inte sluter tätt. Man kan ha den till och med i frys, kyl, mikro och ugn i 100 grader upp till 15 minuter. Det var något nytt. Wow, jag fattar inte vad det är. Men... Du kan ha den över ett matkärl liksom så här, som ett lock. Så du kan ha den här som ett mikrolock om du vill. Men det var lite litet, annars hade man gått handen om man skulle färga håret. Ja, just det. Det kanske går då. Ja, det var lite för lite. Det var två stycken storlek medium. Då finns det säkert större. Gainomax. Åh. Finns i två smaker. Cactus, lime, mango, ingefära. Vilken är det? Thirst Aid Kit. Okej, alltså är den törstsläckande med vitaminer, mineraler och BCAA. Det där BCAA, jag vet att allting som står BCAA på smakar skit. BCAA är inte gott. Jag vet inte, men jag känner det. Men det är fett. Alla produkter som det står på smakar jättekonstigt. Vad är det för något? Sista grejen. Åh! En sån där har vi ju köpt på ICA fast med äpple och päron. Jaha. Nej, den var inte heller god, den där äpple och päron. Det här är hallon. Frisk och söt smak och solmogna hallon. Den kanske är god. Den kanske är godare, ja.
Sockerfri frukt, dryck med tillsatta vitaminer. Det tycker jag är jättesmart. Alltså för att du ska kunna avnjuta en god dryck till frukosten eller när du vill under dagen. Mm. Det var ju bra. Man kan dricka den när som helst. Det är en nyhet alltså. Mm. De tidigare kunde man bara dricka klockan 2 på natten. Ja, att den är sockerfri, det tycker jag var jättebra. Men det var allt. Mm. Jag kan ju inte visa att det bara flyger igen. Det hade ju varit lite nice om det hade varit lite mer, känner jag. Nu ska jag kasta den här. Hör ni? Yes. Jag tycker nice däremot med den här boxen, det var att det kommer i stora förpackningar. Vad menar du med det? Den här är inte på en smakklutt. Den här är inte på en smakklutt. Och den här är inte på en smakklutt. Och då kunde jag tagit en liten grej typ. Ja, de brukar ju göra så. Så sen är det miljoner. Men här var det så att många i familjen kan smaka. Det tycker jag var jättebra. För då kan alla få sin chans det att hitta också sin favorit. Ja, för det brukar ju se ut på en massa sånt här. Ja. Nu är det så här bra att det finns en rabattkod som ni kan använda. Det är 10% rabatt på er box. Och den är Loddo 10. Mm. Så om jag inte sa det i början, det här är en samarbetsvideo. Men jag sa det, va? Ja, i alla fall. Du får springa iväg och testa några grejer. Hej allihopa. Nej, men oj. Nu sitter vi här igen. Det här typ blir min inspelning. Nej, min inspelningsplats. Nej, men typ, jag har suttit här 2 gånger nu. Och det här är ett bra ställe. Jag känner att jag kommer sitta här flera gånger. Jag tänkte testa 2 grejer som är från den här grejen, alltså den här boxen, vad heter den, en Loddo-box. Jag ska testa den här, även fast vi sa att den här är äcklig, för det är, vad var den igen, BCAA, det tycker inte vi om. För jag har smakat såna där saker med BCAA i förut, och det är inte så jättegott. Alltså det är någonting som smakar konstigt, bara jag vet inte vad det är, men den här kanske är skitgod, vet inte jag. Sen ska jag testa Mentos, för att jag älskar Mentos. Speciellt mint, eller vad den är. Den är blå och vit i alla fall. Den är, så jag älskar mint. För då slipper man borsta tänderna. Man bara ät mint och så fräschas sitt andedräkt. Bra Sverige också, sitt andedräkt. Nej, men jag testar den här först för att jag känner att den där kommer vara äcklig bara. Jag faller upp sådana här förpackningar. Eller jag kan inte öppna grejer. Åh, den är nej, vänta, är alla gröna eller är det, det måste ju vara olika färger eftersom att det är så här frukter. Eller är alla gröna? Alla är gröna alltså. Okej. Ja. Det finns ju Mentos som dessa som har olika färger i en förpackning. Jag tror ni vet, alla har smakat Mentos liksom. Vänta. Okej, det står att det är äpple och jordgubb, men varför är alla gröna då? Det borde finnas röda eller rosa eller någonting. Hallå? Kom ut, tack. Nej, alla är gröna. Men den var god. Jag vet inte, den påminner om någonting, men jag vet inte vad. Men okej, den var sur. Men inte jätte, jag älskar sura grejer. Jag är inte känslig för så här surt. Jag älskar surgodis, jag älskar stark mat. Det är såhär, Kan tycka att vi kan spola förbi när jag sitter här och tuggar. Okej, nu ska vi smaka den här för att jag... Alltså jag fattar inte hur kan folk... Alltså vissa som öppnar så här drickor så här, man bara, vad håller ni på med? Jag kan inte ens öppna sån här typ. För att jag... Jag kan inte öppna grejer, så jag kan inte öppna någonting. Jag får typ ta en sax och klippa upp saker. Annars, inte att man kan klippa upp en sån här liksom, men alltså, ja, ni fattar. Okej, den här kommer vara säkert skitäcklig. Alltså, så är det någon typ älskar den här, men... Vi kan inte äta sånt där Eller, vi tycker det är äckligt att äta sånt där såna med BCAA eller vad det heter det så. Åh, den luktar... Åh, den luktar sånt där BCAA eller vad det heter. Alltså, det är någonting som är fett äckligt med det. Men det ska vara... Lime och gurka... Kaktus och lime. Lime och gurka, nej men okej. Ripp. Alltså den luktar inte gott, den luktar sånt där BCAA eller vad det är. Men vet såhär Sprite som har stått och så här blivit lite så här avslagen, det smakar så. Ja, då har jag testat det där då.
Men nu blir jag lite förvirrad för att den, alltså den där mentosen, den var skitgod. Nej, men jag tror fortfarande att min favoritmentos kommer alltid att vara mint. För att jag älskar den så mycket. Men den där kanske kommer två, vem vet. Nej, men nu ska jag gå för att det här var det jag skulle göra. Jag skulle bara testa det här. Ja, det här var ju stelt. Vad ska jag göra nu? Vad ska jag säga hej då? Vi kan säga hej då med min bästa vän. Den här ni vet, dockan som är fett äcklig. Alltså, jag kan fortfarande inte komma över att jag tycker hennes ögon är fett snygga. De är liksom så här typ fett blå eller någonting, jag vet inte. Hon ser fett så här stirrande ut. Men ja, det här blir ett avslut med henne för att hon förtjänar kärlek. Även om hon är fett ful. Så hon är fett läskig. Alltså, verkligen, kolla på hennes ansikte liksom. Nej, men okej. Hej då, vi ses i nästa video, så ha det jättebra. Eller vänta, jag ska inte göra ett avslut. Nej, men okej, nu har jag testat det här så att över till fortsättningen på videon som jag nyss gjorde. Jaha, nu är det tillbaka från testningen. Då gör vi ett avslut då. Mm-hmm. Så glöm inte att gå in på Loddo och klicka hem en box så kanske ni hittar några nya favoriter. Och tack igen till Loddo. Sprid kärlek. Sen hörs vi i någon annan video. Hej då! Hej!